alla samlade här nu då. Sådär, hjärtligt välkomna hit till oss på Ästa vingård. Tack. Helena heter jag och jobbar som sommelier här på gården. Jobbar mycket med vinet här. Nu ska vi gå på en vandring först då, som tar ungefär en timme. Så vi är 20 minuter uppe i vingården och sen är vi resten av tiden inne i vineriet. Sen efter det så blir det lite provning, så det blir 2 timmar vin. Det blir väl härligt där, eller hur? Vi vandrar uppe. Och nu gör vi vårt vin på den traditionella metoden, så som man gör champagne. Och då måste vinet ligga och vila på den här fällningen minst 9 månader. Men här har vi lite flaskor som är klara. Och ni ser att vi har ju då årtalet på våra flaskor. Så 14, 15, 16 där. Och det som är lite speciellt när man gör vin i så här svala klimat, det är ju det att då får man väldigt stora årgångsvariationer. För en sommar kan ju vara jättesolig och varm. Och en annan sommar, ja då blir det ingen sommar alls. Och det här gör ju att det blir lite olika must, lite variation från år till år. Mm. Jag tyckte det var väldigt professionell visning igår. Både ute i plantagen, eller vad man ska kalla det för, i vinodlingen. Hon var väldigt professionell, våran guide. Och likadant under själva smakprovningen också. Så man blev så här inspirerad och kände att man skulle vilja liksom lära sig mer. Sen är hela den här platsen är ju som vi märkte då, att den inspirerar ju till att så här, den är så spektakulär så att det blir liksom ett samtalsämne i sig. Och sen där Ästa med och se hur de tänker och det här liksom lilla som gör så himla mycket och allt är så genomtänkt. Det inspirerar mig. Allt från mat till inredning till trädgård till allt är så himla genomtänkt och rent och fräscht och snyggt. Vingården som är som ett paradis som de har byggt upp. Och det är ju inga begränsningar någonstans. Det är inte ett hus, det är 10 hus av någon sort. Och det är byggnation och det är material och det är design som är underbart.